Välkommen till Vparts, Niklas heter jag och idag ska jag visa hur man monterar våran modul för nyckelstängning av bagageluckan. Och vi börjar med att ta bort själva knappen för stängningen och sedan går vi på en Torx 25 som sitter här i utkant på luckan. Och sitter två stycken Torx 25 i själva handtaget. Så en Torx 25 även på andra sidan. Sen bort med kåpan över låset. Och även bort med själva handtaget här. Den ska bort med den övre plastdelen och då dras den rakt neråt. För att lossa den ifrån klipsen. Och som ni ser här i nederkanten på den här så behöver man alltså lossa den på sidan och vika den inåt. För det sitter clips där längst ner. Den här tygdelen den dras bara rakt neråt. Den sitter också klipsad i en plastram på insidan. Bra att tänka på är att den här plastramen är väldigt lätt att den går av när man lossar det här. Då kan det vara bra att ha lite lim nära till hands när det ska återmonteras. Och sen tar vi då kontaktstycket som sitter mot själva låset. Och så ska vi ha svart och grå kabel här och vi sätter först den svarta kabeln i hålet näst längst ut till höger och den grå kabeln längst ut till höger. Och sen använder vi medföljande buntband för att låsa fast kabeln ganska nära där den går in så att den hålls kvar där den ska. Så kan vi sätta tillbaka den. Och sen ska vi till kontakten som sitter i själva knappen. Och det är resterande 3 kablar som ska in där. Och håller du kontakten som i filmen så är det alltså röd längst ut till höger. Det är blå i mitten och vit längst ut till vänster. Och när de sitter där så drar vi fast dem också med buntbanden som följer med för att den ska hållas på plats. Och jag valde även att montera fast själva modulen i det här kablaget. Den inte ska ligga och dra runt. Så, då är det klart. Då är det bara att återmontera alla paneler.
lägg den vid sin plats och knacka till lite grann. Clipsen hoppar i sina positioner. Jag kan även rekommendera att passa på att montera våra LED-backljus när du ändå har den här panelen nere. Så där, när vi har allting tillbaka på plats så är det dags att testa modulen. Då är det håller du in den i ungefär 3 sekunder. Knappen på dosan så öppnas luckan. Och håller in den 3 sekunder igen nu då, så stängs även luckan. Och likadant inne i bilen. Håller in i ungefär 3 sekunder så öppnas den och ungefär 3 sekunder så stängs den. Hoppas ni tyckte den här videon var bra. Hoppas vi ses i nästa film. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.